välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Hoppas allting är superbra med just dig där hemma. Med mig så är det bara bra just idag. Idag ska vi göra en Shein-haul igen, för att jag älskar att göra dessa videos. Så jag tänker att, why not? Så hörni, jag har skickat hem massa saker här från Shein. Det enda som jag har öppnat innan jag gick till jobbet i morse var den här tröjan. Jag har inte testat den, jag har bara kollat på den för att den såg så himla gosig ut. Så att här har vi en tröja och sen så har vi massa mer här. Så vi självklart ska ta och testa i dagens video. Men hörni, gillar ni den här typen av videos, glöm inte att trycka i prenumerera-knappen som jag tjatar om så himla mycket här på kanalen. Så tar vi och kör igång dagens video. Så jag tänker att eftersom att jag redan har öppnat den här så vet ju jag vad det är för någonting. Nu för tiden så tar det lite längre tid att beställa hem ifrån Shein. Förmodligen för att det är sommar, många beställer och ja. Men hörni, här har vi vår första tröja. Och alltså snälla, den här... riktigt mysig. Så jag tänker att jag ska ta och byta om till den här. Det här är ju by the way också en tröja som är från Shein, som jag har visat i en tidigare haul tror jag. Jag har ju massa Shein hauls här på kanalen, så har ni inte sett dem så är det bara att klicka in och kolla på dem. Så den här har jag också köpt i en annan video. Men jag tänker att vi ska ta och som sagt byta om till den här. Så här har vi då första tröjan, lagom varmt och gosigt med, alltså den här är jätteskön, men det är 30 grader idag. Och jag har varit så varm hela dagen så att den inte, alltså det är inte riktigt optimalt det vädret idag. Men annars, supermysig, älskar färgen, så här babyblå. Och den här har jag i storlek M, för att jag är typ en M i vanliga fall och jag tänkte att hellre för stor än för liten. Och som ni ser, den är ju ganska, ja men den är ganska stor på mig. Så att jag hade ju kunnat ta den i en S, men jag tycker att den här sitter perfekt. För att jag vill gärna att den ska vara lite större, lite pösigt, lite gosigt så här. Nej men alltså jag älskar den här. Den här kommer jag helt klart behålla. Vi går vidare till nästa plagg, för jag håller på att dö av värme i den här. Och jag vet faktiskt inte riktigt vad det här är för någonting. Så att det är ju spännande. Just det, jag har beställt ett linne för att jag tyckte att det här var så himla fint på hemsidan. Så att det är ett vanligt svart linne som inte går att justera i bandet ser jag nu. Så att det här känns ju lite sådär. Och jag tog den här i storlek L för att jag ville att den inte skulle sitta typ här utan ändå hamna lite längre ner. Men eftersom att jag har den i storlek L så tror jag också att banden kan bli aningen långa. Vi får se, jag tänker att jag tar och byter om till den här. Nej men alltså det här linnet var så fint. Det är som en liten volang här uppe typ. De här var något stora så att de liksom vill åka ner. Men annars, alltså de kommer förmodligen sitta kvar. Tror jag, eventuellt, jag vet inte. Och sen så är den lite kortare i ryggen. Volangen även här bak. Det enda som jag inte gillar med den är typ att den känns lite skev på något vis. Jag vet inte hur jag ska förklara, men det känns typ som att den här sidan sitter tajtare eller typ längre upp eller någonting. Jag vill liksom gå och dra ner den här sidan hela tiden. Jag vet inte. Det känns som att någonting är skevt på den i alla fall. Men annars så gillade jag utseendet på den här supermycket. Alltså jag vet inte vad jag ska säga mer. Det är i alla fall ribbat material. Materialet i sig inte supertjockt utan liksom ganska basic. Men annars, ja, helt okej. Jag tycker det är så svårt ibland att veta vad man ska liksom säga om ett klädesplagg. Man bara, ja, ni ser, här har vi det. Och sen ska man stå där och förklara. Men vissa är ju väldigt bra att man liksom förklarar hur kanske materialet är, eller ifall det är väldigt stor i storleken eller sådär. Men som sagt, jag har storlek L i den här och det är ju för att jag inte vill att den ska sluta här utan att den ska gå lite längre ner. Här har vi plagg nummer 3 blir det va? Det är i alla fall en orange tröja typ. Eller alltså, den är inte superorange i verkligheten men den... ser väldigt orange ut i kameran och den var väldigt orange i, på hemsidan. Så att ja. Men det är i alla fall en lite längre t-shirt och sen så har den som en sol, måne och lite allt möjligt på bröstet slash magen. Jag tyckte att den här var superfin och det passar ju perfekt till de här byxorna för att jag älskar ju att ha lite större t-shirt och bara liksom stoppa ner sådär. Så jag tänker att vi ska inte stå här och hålla i den här längre, vi tar och sätter på oss den. Den här tröjan gillar jag väldigt mycket. Man blir ju glad bara av trycket på magen och sen så färgglad. Lite större, precis som jag älskar. Stoppa ner den här vid sidan som sagt och bara liksom, ja, en väldigt simpel men ändå snygg outfit enligt mig. Och det här är ju verkligen så här helt vanligt t-shirt-material så att det är liksom inget speciellt överhuvudtaget. Den här har jag i storlek S.
Just för att om jag hade tagit den här i storlek M eller typ L som jag gjorde i linnet, så hade jag drunknat i den. Så att den här blev perfekt i storlek S. Lite större men ändå inte så att man typ drunknar i den. Jag gillar det i alla fall. Jag har tagit och beställt en exakt likadan, för att jag kunde inte välja vilken färg jag ville ha när jag beställde. Så att jag beställde en exakt likadan fast i även ljusblått. Så jag kunde verkligen inte bestämma mig när jag satt och skulle beställa, så att jag klickade hem båda två. Jag tänkte att det skadar inte. Så att den här har jag också tagit i storlek S då. Så tänker jag att jag ska se vilken färg jag fastnar för mest. Antingen behåller jag båda eller så behåller jag bara en av dem, eftersom att det ändå är samma mönster. Jag vet inte, vi tar och byter om till den blå så får vi testa. Och här har vi då den ljusblå. Och så här ser den ut om man bara har den liksom hängande som en vanlig t-shirt. Men som sagt, nu för typ tredje gången i den här videon så älskar jag att bara stoppa ner lite lätt. Typ sådär. Så blir det lite snyggare, enligt mig i alla fall. Jag kan faktiskt inte bestämma mig för om jag gillar den ljusblå mest eller den orangea. Nu har jag ju redan en ljusblå tröja sedan tidigare, men det är ju liksom en tjock tröja eller vad man ska säga. Det är ju typ en sweatshirt heter det. Och det här är ju en t-shirt, så den helt annan femma. Men den här gav lite mer typ pyjamas-vibe än vad den här gjorde. Så jag tror ändå att jag gillar den här lite mer. Men vi får se, jag har inte bestämt mig än. Men det här är exakt samma kvalitet, exakt samma tröja fast bara helt annat tyg. Så jag tänker att vi tar och går vidare till nästa plagg. Och här har vi en beige tröja och den här tyckte jag var så himla fin, för att ibland så känner man att man bara vill vara så här typ basic, och beige är ju så sjukt snyggt. Så då tänkte jag att why not? Sen älskar jag den här stilen, att det är typ som ett intryckt, ja men som en liten logga fast det står liksom i samma färg, och sen så är det liksom, jag vet inte hur man ska förklara det här, det liksom står utifrån tröjan typ. Tyckte jag var väldigt snyggt när jag beställde. Så får vi se hur den sitter på. Den här känns ju som att den är ganska bred. Men jag tänker att jag tar och byter om till den, så får vi helt enkelt se, som sagt, hur den sitter på. Det känns som att det blev många t-shirts här nu, men vad fan. Tänk att man kan aldrig ha för mycket av det. Det är bara så här enkelt när man inte har någonting att sätta på sig. Dra på sig en t-shirt, ett par cykelbyxor, så är man liksom ready for a fight. Så här har vi den beige tröjan. Jag kom på att jag inte visat någon tröja bakifrån, men skitsamma, det är liksom en vanlig t-shirt. Och här har ni då trycket som ni kanske ser. Så att det står liksom lite utifrån tröjan, vilket jag tycker är supersnyggt. Jag vet egentligen inte riktigt vad jag tycker om de här superlånga armarna, men jag tänker att man kan väl, för det har varit på flertalet av mina t-shirts som jag har skickat efter från Shein. Men jag tänker att skulle man störa sig på det, så kan man säkerligen bara typ, nu går det inte så jättebra här, men typ ta och vika upp dem. Sådär. Det blir ju skitbra, så att det går ju att lösa, det är ju inga problem. Men jo, den här tröjan kommer jag garanterat behålla. Den var väldigt skön, väldigt enkel, simpel, luftig, härlig. Nu ska Mio, min kanin, börja där i bakgrunden. Härligt, härligt. Jag tänker att vi går vidare till nästa plagg. Och den här tröjan har jag i storlek S förresten, så att ni vet om det. Jag ska ta och vinkla ner lite grann, för att nu har jag typ bara byxor kvar. Och man kan ju tro att jag inte har bytt byxor, men det har jag faktiskt. För att jag har beställt ett par som är näst intill, alltså näst intill exakt likadana, förutom att det är lite annorlunda fickor här på sidan. För att jag älskar de andra som jag hade på mig från början, som också är från Shein. Så att jag tänkte bara att jag behöver typ ett par till. Så att på de här så finns det en ficka där, och sen en ficka, alltså en lite större ficka och en lite mindre ficka helt enkelt på vardera sida. Och så är de liksom i sånt här helt vanligt träningsmaterial, lagom långa, jag vet inte vad jag ska säga, älskar dem. Och de här har jag tagit i storlek M, för att jag ville att de ska vara liksom, de ska inte sitta supertight och inte löst helt enkelt, utan ja, typ så här. Och jag tror att det är typ bara byxor för att prova nu. Jag har 4 stycken kvar att prova. Jag tror att jag har beställt, antingen är det dessa eller är det ett par andra i typ likadana fast annan storlek. Jag vet inte. Det här är i alla fall ett par lite annorlunda byxor. De här är lite kortare som ni ser. Så att det är ett par cykelbyxor fast lite kortare. Så syns min tatuering också. Lite fint så här. Så att de här... De har också en ficka på sidan, fast som sagt då en ficka istället för två. Lite djupare så man kan ha typ mobil eller någonting där i. Supersmidigt. Så jag tänker att vi tar och byter om till de här istället.
älskar att solen är här och typ fördärvar, men skitsamma. Så här har vi de andra byxorna då. Som ni ser så är ju de betydligt kortare. De andra gick väl typ hit eller någonting. Och jag gillar faktiskt båda sorterna. Att man liksom kan ta och variera lite. Gud vad jag har stoppat ner tröjan. Men alltså, ja. Lite snyggare solbränna med de här. De andra kändes som att de satt typ lite bättre. Medan de här vill man liksom gå och dra ner lite grann så. Men samtidigt, de ska ju vara lite kortare så att... Nej men jag kommer nog behålla båda två. För att jag älskar cykelbyxor. Jag använder det typ hela tiden. Och man kan helt enkelt inte ha för mycket av det. Jag vet inte riktigt vad som har hänt nu. För att jag har bytt om till ett par andra byxor här. Vilket ni ser så är de exakt likadana som de som jag precis hade på mig. Så att jag har nog beställt två stycken. Precis likadana. Båda i storlek M. Så att det var ju lite spännande. Så de här behöver jag inte visa, utan de här kommer ju få åka tillbaka. För att det är ju lite onödigt kanske att ha två stycken exakt likadana. Det är kul om det är i alla fall lite skillnad på dem. Men jag har två stycken till här. Jag har ett par bruna och ett par beige cykelbyxor också, som vi ska ta och prova. Det här är i alla fall lite ribbat material som ni ser. Ja, hela vägen runt omkring. Lite längre, stretchiga. Ja, typ så. Och sen så såg jag nu, för jag tänkte börja med de beige först för att få det avklarat. För jag tänkte att beige och beige kanske inte blir så här supersnyggt tillsammans. Så jag tänkte börja med dessa. Men jag såg att det här var ju faktiskt inga byxor, utan det här var ett linne. Tydligen. Som jag beställt. Ja, alltså jag vet inte riktigt vad jag tycker om det här. Men vi ska ta och prova det i alla fall. Jag är väldigt osäker på om jag kommer behålla det här. Men vi tar och byter om. Jag är otroligt kluven på vad jag tycker om det här linnet. Jag tänker typ det här till ett par jeansshorts eller någonting. Kanske kan vara men ganska typ så här basic fast ändå lite snyggare. Det som jag älskade var den här lilla knytningen här på sidan. Men jag vet inte riktigt vad jag tyckte om modellen liksom här upp till. Kändes lite typ som en sportlinne eller så här brottarlinne typ. Jag vet inte, nej. Men det här vid sidan tyckte jag var superfint. Själva färgen... Tveksamt. Jag tycker väl ändå att den sitter helt okej, men själva färgen och här upp till... Nej. Jag ser nu att armarna var ganska stora på, eller ganska långa på även den tröjan jag hade från början. Och den här älskar jag ju, så att jag kommer förmodligen inte störa mig på att det var ganska långa armar på även den beige. Men hörni, jag tänker att det får vara allting för dagens video, för att jag har faktiskt inget mer att visa upp. Så att jag ska ta och avsluta dagens video här. Och ni ska gå ner och trycka i prenumerera-knappen, för att det kommer komma en ny Shein-haul inom snar framtid som inte vill missa massa nya härliga kläder. Så att gå ner och trycka i prenumerera-knappen så att du inte missar den. Så får ni ha det så himla bra så länge, så syns vi snart igen i en ny video. Hejdå!